Vasa. Oj, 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 Lance Stroll som missar. Oj, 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 oj. Ja, det var en grov miss. Du ser, de är beredda med en till lyft fram där, snabbt som 17. Sorry about that. Brakes are really cold. Många som är lite stressade här och en mekaniker som gör sig illa alltså efter det att Lance...